Med de här spindelskorpionerna får man ju hålla utkik i tak också. Trash. Ja. Jag tänkte jag tittade här och såg att det var typ safe. Jag påstår fortfarande att det var safe. Varför det förstör jag alla fina krukor som ni har gjort. Här leder det upp till en fin dörr. Här leder det neråt. Krukbärn blir lite orolig där. Så på är en riktig till. Exploring. Här hade vi en till stor dörr. Jag ser att det hänger en där på väggen. Det står en där. Okej. Jag ska kolla dörren först innan jag gör någonting annat. No skill. Jag gick öppna. Vissa fiender så här vet jag inte, man vet inte om de är läskiga eller ej. Man väljer att döda dem liksom innan. Vi går tillbaka och dödar vi den här grupperingen. Det verkar inte direkt finnas någonting här. Det kändes inte som att jag skulle hoppa ner i alla fall. Då är frågan var den övre vägen leder när den här vägen leder inåt nere djupare någonstans. Smithing Stone. För jag tror att man kommer trodde att jag skulle komma runt i grottan här och sen komma upp med luftdraget där, men
Icke. Okej, du var lite stryktålig här. Jag ska öka det! Ah, spam, spam! Ja. Ah. Spider Scorpion Ashes. Ugem. Fan, det är... Alltså... Det här spelet är ju fenomenalt i just level design. Jag nämnde det. Det låter tjatigt. Alltså, för stor grej här är ju varför det låter tjatigt. Det är ju så att... Jag såg dig. Jag hade redan tryckt på fel knapp där. Jag gillar inte... Den där dudesen överhuvudtaget. Jag har ingen stamina, ingen FP kvar. Nu, där. Thank you very much. Material har han. Raw barrel. Det spelar ingen roll om vi hoppar ner här. Kommer ändå inte överleva nästa fall. Scouter tree fragment. Vad fan? Okej. Okay. Då har vi en till. Har vi en till. Introspection. Okej, okay, och då kan man hoppa ner upp hela vägen. Jag försöker bara förstå... Layouten här. Jag hade inte räknat med att det skulle vara värsta grottsystemet här. Flugor. Får leva, sköldpadda.
I'm friendly against you. Det var när vi såg uppifrån det. Joke. Nu blir jag ju såhär fördersam vart den där hissen leder, men nu måste vi ju hoppa ner och besegra syskonen till han vi dödade precis, så att inte de får sörja för mycket. Det vore ju ganska elakt att låta familjemedlemmar sörja någon som har gått bort sådär. Då är det bättre att ta hela familjen, tänker jag. Jag tyckte jag såg ut att de var två. Inte ramla ner än. Men fast det ser ut som att jag potentiellt skulle överleva det där. Nej, jag tyckte att det var en fulning kvar. Han bara en vift i luften. Han försökte vara hotfull. Det gick inte. Jävla dräng. Okej. Okay. Han såg farlig ut. Jag såg hålet där till vänster. Jag ska titta in i det. Ormar brinner överallt. Jag måste snart ge mig kast med dem där och försöka döda dem. Med sin lilla fjompiga vapen. Alltså den där påminner lite någon som är i typ lyfter en Sky till galaxen. De här byråkrat snubbarna. Pull it. Pull it. Nu borde det stå typ två stycken där. Antar att det är... den som leder upp till början, startområdet om man säger så. Fan, så att de var pilla på han som låg och sov där, eller? Spring. Jag ska upp och kolla om vi kommer upp till startområdet som jag tror. Då har vi en väg kvar jag ska utforska innan vi ska ner. För om vi kommer upp där, då vet vi om att de... olyckan är framme, då är det bara att ta den här hissen ner liksom. Precis. Det var en dörr till där borta när jag utforskade som inte valde att klämma och känna på. Och vi var ju inte heller åt det här hållet. Ska vi också göra innan vi rider bort runt husknuten där. Titta på alla fridlysta djur som springer omkring här. Jag tror att de är... safe. Säkra. Det var häftigt om man skulle springa på någon trädrot igen. Här. Det var länge sedan man gjorde det i någon Elden Ring eller From Software-spel. Så kom jag på att man gjorde det i Elden Ring medan jag pratade. Och därför jag nämnde det. Man sprang ju på rötter där ett tag. Jag gillar bara just level... oh. Designen just, att man springer på rötter. Det är lite halv... röst tycker jag då.
Förstå att jag tycker han är livsfarlig. Fan, jävla... Oj, jävla tjomme. Uff. Var tog du vägen då? Han bara försökte göra värsta Chuck Norris-kicken på mig. Utanför aggro-rangen. Ja, jag var lite långsam. Jag skulle ha druckit på en gång. Nu har vi samlat ihop oss en level till. Kanske inte till vilka öppna, för här räknar jag med att alla är döda på den här sidan av dörren. Att det var här jag var fast på andra sidan när jag... Det var där vi droppade ner och fick looten, så sprang vi till höger runt. Och så sprang vi hit och såg att det var en dörr. Jag tänkte att den leder säkert mot rätt väg. Därför pillade inte jag på den, men det kändes som att den kanske inte då gick att öppna. Känns som att det kan vara mycket väl finnas någon spak till att dra ner den där, tänkte jag, men icke. Nu ska vi springa på någon rot. Se att det är loot där uppe. Till uppåt. Tjena Ville. If you say so. Jag har ingen koll alls. Alltså det är första gången jag är här. Det finns ett luftdrag som man kan hoppa i när man kommer ner. Som jag sett uppifrån här när jag sprungit. Men jag antar att den kommer vi till när vi har åkt ner för hissarna borta sen. Nej, jag såg ju att det var ju någon luftvindvirvel man kunde hoppa upp i. Men jag har inte tagit mig till botten i den för att kunna hoppa upp. Och jag misstänker att jag ska ner då den här våningen, en våning till med trappan här. Och sen in. Om jag säger så. I'm speculating. Jag tog mig hela vägen ner här för att kunna komma åt den här hissen. Så nu ska jag ju springa neråt så här hela vägen. Ropp och så bort. Du vill minnas det. Ja, vi får se. Jag kommer inte ge mig förrän jag hittar luftdraget i alla fall.
Ska vi se, här nere såg det ut att vara någon... ett större svin. Nej. Fan, är flodhästen igen? Som jag besegrade typ andra försöket var det, va? Kommer med sina vårtiga tänder där. Blä! Vi får se. Vart vi kommer någonstans i slutändan. Jag ska försöka ge mig på Mesmer här igen sen. Jag gör det här för att plocka upp lite så här scooter tree-aktigt så att man får någon lite extra bonus damage eller vad det är, även fast jag är ganska långt ifrån allting. Och så tänker man passa på att utforska lite och gå upp i levels och grejer där liksom. Det var här nere stod en dude som vi dödade där förut. Mycket röda plättar på marken, så antar att de har begått så här kollektivt självmord. Gulligt. Sköldpaddorna fick ha ett eget litet tillhåll. Jag var ju typ helt hundra på att jag skulle komma till andra sidan här. För det är ju dit jag vill. Här är ingen mening med att hoppa ner, för det fanns ju ingenting mer. Upp här, eller? Det gör vi inte. Då måste vi ta hissen och springa igenom hela. Okej. Hoppigt. Hur sprang du för att få den kartbiten upplåst? Den här kartbiten. För att få den upplåst. Den finns ju här nere, typ. Där ungefär, tror jag. Så den här kartbiten fanns där, exakt där. Den här kartbiten kommer jag inte ihåg något mer, om man säger så. Den här kartbiten fanns på vägen här någonstans. Men just den här, så att... om du inte har varit... Den här grottan kan du inte teleportera till. Den är på det här området. Så om du inte har den här Templeton Ruins, så får du ta Ancient Ruin Base. Och om du inte har lyckats ta dig hit, så är det att man kommer under den här vägen hit. Och sen får man gå tillbaka hela vägen och komma under hit. Om jag säger så. Så att för att komma in på det här nedre området, då måste man liksom springa igenom här och runt. Det är kanske lite för mycket spoiler, men ja. Men eftersom du frågade så tänkte jag att jag skulle dela med mig av det jag har lyckats med bra i det här spelet. Sen säger jag ingenting vad som
finns på den här nedre delen däremot. Men vägen dit är... Det är lugnt med spoilers. Bra, bra. Nej, så ska vi se. Spring igenom här. Här finns det en öppning in. Jag har för mig att det var en öppning in här. Och så kommer man ut på det här stället och sen finns det en underväg dit. Och sen är det bara att springa ner och ta kartan där. Om man säger så. Och nu ska jag försöka ta mig till... ner på andra sidan någonstans. Det kan inte vara någon loot här uppe. Det borde glänsa mer, va? Precis. Ja. Det är besvärligt. Det är därför jag inte har gett mig ner någonting i de här delarna. Jag har inte utforskat någonting här nere heller direkt. Det är för att jag inte ser vart kartbiten är, så jag vet inte riktigt hur jag ska navigera mig för att komma dit. Finns det liksom till exempel en kartbit man ser där, då är det väldigt lätt. Okej, där är målet. Jag liksom försöker navigera mig dit, men eftersom jag inte ser någon här så blir det liksom att jag har valt att inte göra det än så länge. Och håller mig till där jag ser kartan, om man säger så. Det här var ju bara grejen. Och den här dörren öppnar vi. Och sprang man runt så kunde man även komma uppifrån här. Och landa ner här. Som jag har gjort. Och så kommer vi ner till det här området. Öppnade den dörren, sprang igenom och tyckte att åh, färsk luft, men det var bara massa lik överallt igen. Och här har vi en här är ju högst upp, vi kommer liksom inte högre här. Och här har vi virvelvinden. Nej, men frågan är om det finns, om det inte är samma virvelvind. Den här var mycket närmare. Interesting. Interesting. Slå på fläkten lite här. Men vi red in här. Var det inte hit vi skulle någonstans? Eller var det bara den som var där? För det är alldeles för högt för att hoppa ner på i alla fall. Alltså, det var ju det hålet jag sprang in i. Så var det. Och här var det lite skorpionspindlar. Nu sprang vi ut åt det hållet. Och här ser vi ju då... dit vi vill. Och här har vi ju en virvel som inte heller leder högre upp. Men här ser det faktiskt ut som att vi ska kunna hoppa ner. Det missade jag första gången.
Ja, då får vi se vart det här leder då. Okej, där kanske är min andra virvelvind. Oj, jag såg inte dig, förlåt. Ja, det är min första gång jag spelar magiker i det här spelet också. Det stora gående eldmonstret. Eller stora gående eldmonstret. De som går och brinner, om man säger så, eller? De har markerat ut alla som jag träffat. Det är de här med svärden. Där har vi en, där har vi två, där har vi en. Sen har vi en här i början också, där. En där. Precis. De har jag har försökt när jag kom och träffade den första här. Och döda, det gick inget vidare. Sen har jag bara ignorerat dem. Gått upp en hel del levlar och grejer. Men det är kanske värt att försöka mig på och se om jag kan vara så skicklig och besegra dem. Jag tvivlar lite, men...